Mikael Dahlberg som nickade där bollen på mål. Och Örlund får plocka ner igen. Korvastos nick går bara till Obolo som spelar till Mutumba. Obolo. Ja, en sak har i alla fall Djurgårdsspelarna talat om i försvarsspelet är att ligg nära Obolo. Det smäller i varje läge när han bollen närmar sig honom så går de upp i ryggen och ligg. Flavio. En annan löpning är centralt. Hade han kunnat lagt den där så tror jag hade blivit mer överraskande för AIKs backlinje och kanske mer öppnande också. Fanns en rätt stor yta att göra det på. AIK fortsätter att spela på högerkanten här med Mutumba. Försöker ta hjälp av Flavio den här. Milic sätter direkt på Boyden Vila. Boll på Flavio. Koiva står emellan. Det gör Flavio bra. Mot Mutumba. Nu Mutumba på skott! Oj, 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 vilken träff han får där. Bättre koll där. Skön vinkel. Bra räddning av Turei. Som plockar ner hörnan också. Han har fått en del kritik. Det hade inte varit roligt om han hade tagit räddningsstolpe och sen på Turei igen och in i mål. Nej. Det är det som han hade behövt. Två målvakter som behöver det i och för sig. Kan. Helt många bollar. Uppe i Djurgårdens anfallslinje. I alla fall inte en. Kärnström står långt och Flavio är snabb. Snabbare än både Koivasto och Tower. Vad hittar han på nu då Flavio? Härlig tekniker. Koivasto, så spelar han till Martin Mutumba. Mutumba in. Det är bra passningar. Mycket, mycket smarta pass. Spelar in på Djordjic. Kommer förbi Milic. Faller. Ingen frispark för Bojan Djordjic. Mutumba. Mot Tower. Vad hittar han på nu? Han släpper på Djordjic. Så står in där mot Ivan Obolo. Och bort är stoppen Flavio. Och det är 1-0 och det är godkänt. AIK leder Stockholms derbyt. Flavio är målskytt. Och det var en fantastisk inledningskvart. Som dessutom får kronas av ett ledningsmål för AIK. En härlig bild också. Alla AIK är bort till Flavio. På den ena planhalvan och Bojan Djordjic som kör flygplanet ensam på sin egen planhalva. Väldigt nöjd över det här inspelet. Och det är rättvist att den här ledningen kommer för AIK har trummat på rejält. Djurgården har haft enorma problem. Framförallt som jag var inne på, vänsterkanten och offsiden där. Flavio är inte offside. Det är möjligtvis då om man ska med Obolo och inverkan på spel. För Obolo ligger ju framför den linjen. Men målet är godkänt och det är Flavio som gör det. Det är hans. Ett, faktiskt ett riktigt bra läge för Djurgården helt plötsligt att kunna komma tillbaka mentalt och resultatmässigt förstås. Flavio har bollen. Flavio skjuter! Kalaschans igen och bra räddning av Padembo Turei. Ytterligare en gång. Och så Kärnström. Ny lyftning att vänta. Och här är Martin Mutumba på bortestolpen. Han når inte bollen. Motståndarna. För någon gång kommer de igenom om det sker tillräckligt många gånger. För det kan man inte bjuda på. Måste upp med mittfältet och sätta press på AIKs mittfältet. Mutumba in mot Flavio. Djurgården får inte undan bollen. Flavio får en ny chans. Skjuter på Tower. Jorge Ortiz lyfter in den här bollen men den är för lång för till Örlund. Flavio. Djordjic. Mutumba, vilken fint på Milic. Och så släpper han den snett inåt bakåt. Här är Flavio. Jag Flavio vinner ny boll. Obolo.
Mutumba är jätteren i bort i det här straffområdet. Dahlberg river åt sig bollen. Milic, upp nu, för här kommer Marcus Jonsson. Djordjic hittar väl in den bollen till Mutumba. Samma hål igen. Poiva står långt in i plan. Då hjälper inte ens att ytterbacken heter Peter Gustafsson. Inte ens då. Burlin. Bra gjort av Burlin. Pekar. Tar tillbaka bollen Burlin. Karlsson vinner den bollen. Och då är flaggan uppe på offside för Motor. Flavio. Lura Cortis. Istället Flavio. Obolo. Erik Johansson. Djordjic. Djordjic in och bort med stolpen. Det kan vara många passningar. Mutumba. Obolo. Mutumba igen mot Petter Gustafsson den här gången då. Ja, inlägg kommer. Flavio är där. Tjärnström är där. Flavio lämnar över, inte till Bojan Djordjic utan till Nisse Johansson som drar iväg den där. Koiva står klar. Ortiz får sig en smäll. Det är nästan som en sorts mittfältslibro i defensivspelet för Djurgården för att stärka upp ytan framför mittbackarna. Ceesay skickar den där till Dahlberg. Så spelarna borde ha vetat hur dåligt det var i den första. Flavio skjuter igen. Padem och Turei får en rad visslingar på sig. Koivasto och Flavio springer om den där. Här då, bollen igenom för Flavio. Flavio lobbar in den här bollen i mål! Tog han av sig tröjan, va? Han hade två på sig. Det känns som en icke-situation det här. Det ska inte behöva bli mål på det här. Jag tror till och med att det är Koivasto som skarvar fram den här bollen. För Flavio att göra sitt tredje allsvenska mål. Örlund drar iväg den där bollen och Obolo eller Koivasto. Ja, det är ju, men Obolo, det är ingen tillfällighet att han är inblandad där. Han finns ju alltid i den där typen av situationer. Den här lyftningen är inte dum heller, det är lätt. Alltså den går rätt upp i luften. Det här är god teknik måste man ändå säga. Och ge beröm på det agerandet. Det är en kortis med han innan och känner sig väldigt bra för närvarande. Då vill man ju vara med. Framförallt när det handlar om guldstrid. Oj då, här kommer mer AIK. Mutumba sätter den på djupet. Är Flavio snabbare än Petter Gustafsson? Svaret är ja. Men Gustafsson har kommit tillbaka och hela Djurgårdsförsvaret har hunnit samla sig. Och Gustafsson. Jag tyckte den andra halvleken var klart sämre än den första. Men
så kommer den här långbollen. Och här kommer den här Martin Mutumba igen. Och bort mot Flavio! Mutumba bryter. Och så sätter han den på djupet igen. Och det är naturligtvis Flavio. Men Cisse är snabb också. Och han kliver in i den tacklingen. Och får bollen ut över linjen. Tänk. Använd hjärnan eller vad han säger. Här är han igen. Verkar helt okej nu i alla fall Flavio. Flavio igen. Mot Magnusson. Och mot Johannesson. Men han behåller bollen Flavio. Burlin klar.